Jaha, flickor. Här är er nya klasskamrat. Jag måste prata svenska. 18,0. Ta av kläderna nu. Elle Marja, får jag gå med ett gott exempel nu? I imbare dottern sett. Gör så du bosar dig inte. Insikta snarått. Insikt arre när han bara har cirkusdjur. Jag vill studera vidare i Uppsala. Ja, men ni kan inte samma sak som de svenska barnen. Ni måste vara här uppe för annars så dör ni ut. Men om jag inte vill vara här. Ta tillbaka det du sa! Har jag sagt det? Ta tillbaka det du sa! Du är lika mycket lapp som jag! Det är inte samma hon kunde göra många olika. Han gav till samma med den barnen ger mig. Jag ger sig ut med mig nästan. Är det inte du som är från Lappland? Som Niklas träffade? Men då kan ju du jojka. Jodla, jojka.